Oui. Une ville du Galinga de maman. Elle s'appelle Azandville. Vilka är de? Fem killar som... De vill att vi ska ringa till polisen. Fem killar som har sprungit efter er? Ja. Okej. Okay. Alltså, de ropar så här dumma saker på spårvagnen och... Så sprang de... Jag hör inte vad du säger. Nej. Jag hör fortfarande inget. Stopp! Kom igen! Vad gör du? Jag är inte med! Jag är inte med! Jag är inte med! Jag är inte med! Jag är inte med!